då står vi här på kamratgården med IFK Uddevallas tränare Agim. Och ska, tänkte prata lite grann inför vad vi har haft och som kommer. Vi har varit en sväng i Grebbestad här på långfredagen. Ja, det stämmer. Och hur tyckte du om den matchen? Hur... Ja, det hade väl kunnat varit roligare. Vi förlorade den matchen med 3-1 i slut. Jag tycker vi hade en bra vecka där. Framförallt så såg det väldigt hungrigt på träningarna och väldigt målmedvetna att vi ville åka upp till Grebbestad för att vinna den matchen. Vi var inte alls oroliga för dem. Vi mötte dem här för en månad sedan ungefär. Och vi spelade ut dem totalt och vi vann med 2-0 eller 2-1. Vi började väl som vanligt ganska bra. Vi tog ledningen exakt som vi hade lagt planen under veckan. Ha kontroll i stort sett till 70-50 minuter, 70 där. Där de gör 1-1. Istället för att vi gör 2-0 så gör de 1-1. För att det är vi som har anfall och kommer upp till anfall. Men lyckas att få ett avslut stolpe ut. På det avslutet så kontrar de in 1-1 och det är klart att det kändes tungt, men det kändes ändå hyfsat att vi trodde att vi skulle åka hem med en poäng. Men i 86-84 minuten så får de en, ingen frispark, för den får de precis bredvid mig ut med sidlinjen och det är en billig frispark och den slår de rätt in på mål bara. Och en Grebbestad-spelare lyckas nicka, jag tror inte ens han nickar på mål utan han nickar in där i massor med gubbar och det hamnar i mål. Så att det känns tungt, det är klart det känns tungt. Jag tycker väldigt, jag lider med killarna, de gjorde den veckan fantastiskt och de har varit riktigt, riktigt bra, riktigt bra hela veckan. Men tappa återigen då. Vi har tappat ledningen hemma också. Vi har läge att göra 2-0. Vi tappar till 1-1 och så tappar vi igen. Så att det är lite oflyt. Men då låter det som att träningarna har fungerat bra. Att truppen känns stark och bra. Nej, truppen är fantastisk. Det är fantastiskt att få jobba med de här. Vi har gjort en grupp som är väldigt målmedvetna. Tyvärr så har vi inte fått den start riktigt som att jag... Eller gruppen har velat ha. För min del är jag inte alls orolig. Jag har varit med så länge så att jag vet att det vänder. Vi har så pass bra fotbollsspelare att vi kommer att vara med uppe. I alla fall högre upp i serien vad vi är nu. Det har gått 3 omgångar. Vi får se 12-13 omgångar. Då brukar jag sätta någonstans där vi är. Va? Men det är klart att jag hade velat ha 6 poäng av 9 för att vi var värda. Och vi har haft oflyt i framförallt här hemma matchen och Grebbestads matchen. Där vi framförallt har läge att stänga matcherna men vi gör inte det. Samtidigt om man tittar framåt så... Och det gör vi för vi har släppt den matchen. Vi har pratat väldigt, väldigt mycket ihop. Vi hade en morgonträning igår klockan 10 och den kändes väldigt, väldigt bra. Vi körde ett tufft pass så att nu har vi tillbaks egentligen alla tillgängliga. Vi är 18 spelare som fightar som får spela. Förutom våra 5-6 juniorer som är fantastiskt bra men de är inte riktigt mogna för att spela ännu. Så att nu har vi både Fredrik i spel här och Granit och Albert som vill vara med och konkurrera om och spela. Så att jag har lite mer att kunna sätta emot. Kanske några matcher har jag varit tvungen att spela med spelare som inte haft den fysik jag har velat att de ska ha. Då. Men nu kommer det inte vara så. Nu är truppen så pass bra att de som presterar på träning och framförallt har en vilja och en inställning till att fightas, de kommer att spela. Det gäller att vi knyter nävrarna och är lite jävla namma nu när framförallt de här 3-4 matchen som kommer att vi är med där. Nästa match som kommer nu så är det Lidköping som kommer till oss här. Lidköping kommer hit på lördag. Ja. Har vi någon känsla för hur de är
Ja, jag känner inte alls till Lidköping. De har ju gått bra. De har vunnit 3 raka. Så att det, finns inga dåliga lag i division 2 i år. Det ser man, alla slår alla. Alla tappar poäng. Det handlar om lite små marginaler, om man har dem eller inte. Och vi har inte haft dem. Samtidigt så tycker jag vi har mött. Vi får inte glömma att Syrianska är riktigt, riktigt bra fotbollslag. Likat de Grebbesta som åker ut från division 1. De har en 7-8 man som spelar förra året i division 1. Det är ju inget dåligt lag. Men det är sant, vi är inte dåliga, utan vi har inte haft små, de marginala med oss. Och jag vet att det kommer vända. Mitt jobb eller mitt huvuduppgift har ju varit att försöka att få upp moralen på killarna och jobba med dem, att det här vänder vi, för att så bra är vi, att vi gör bra träningar och det gör vi dag efter dag nu. Så att bara vi får till en, två matcher där killarna blir lite mer avslappnade, så tror jag att det kommer gå bra. Låter lovande, vi ser fram emot en bra lördag. Absolut. En bra lördag på Kamratgården. Då bjuds det på pyttipanna och ägg. Sägs det. Sägs det, ja. Det är härligt, ja. Det låter spännande. Ja. Kamratgården lördag klockan 16:00. Ni är välkomna. Hjärtligt välkomna, tack så mycket. Tack Håkan.